heter Mia Fahlgren och arbetar sedan årsskiftet här på Föreningsarkivet i Jämtlands län. Jobbar som arkivpedagog som jag har fått möjlighet till. Arbetar annars på Jämtlands gymnasium här i Östersund. Har gjort det i 19 år och har nu då tjänstledigt från min tjänst där. Framförallt så arbetar jag med historia men även religion, geografi och så vidare. Och har ju naturligtvis under åren ganska byggt på ganska mycket erfarenhet från olika elevgrupper kan man säga. Jag har bland annat arbetat med språkintroduktion, alltså ungdomar från andra länder som läser på grundskolenivå. Men också varit inne på både yrkesförberedande och studieförberedande programmen. I min rubrik här, jag har liksom fått lite så här, blivit ombedd att lyfta lite av de reflektioner som jag har gjort när jag nu har kommit in som lärare i den här kulturarvsvärlden. Och identifiera någon slags hinder eller möjligheter för samverkan mellan skola och kulturarvsinstitutioner. Och det jag tänker poängtera här innan jag drar igång alldeles, det är det här med att jag kan säga att även om jag är historielärare så har inte jag varit någon sån här, vad ska man säga, frälst, superengagerad i det här med arkiv och museer och kulturarv. Utan för jag har inte haft tid. Och jag har inte kunnat, jag har inte vetat bättre helt enkelt. Och det kommer jag att komma fram till. Så jag skulle vilja säga att jag representerar i det här en helt vanlig lärare. Alltså en som finns här ute men som kanske inte har upptäckt allt det här. Så det är utifrån den synvinkeln som jag tänkte att jag skulle lyfta de reflektioner som jag har gjort. Och jag tänker att syftet med det här varför jag sitter här, det är ju någonstans att vi ska få en ökad bredd och nå fler lärare, inte bara de som redan är inkörda i det här. Min utgångspunkt för dagens föredrag, det är liksom egna erfarenheter naturligtvis, från gymnasiet framförallt, väldigt mycket historia, och mina historiekollegor har också diskuterat en hel del med. Viss forskning och studier som jag av olika anledningar har varit inne på och undersökt lite mer. Och sen också då vill jag också lägga till att när jag pratar kulturarv så kommer jag framförallt att utgå från min nya erfarenhet här av arkiv. Eftersom jag inte är så insatt i museiverksamhet och andra kulturarvsinstitutioner. Ja, vi kör igång. Jag tänker börja med något så tråkigt som hinder för samverkan. Och det här är nog bara så att det här kan man inte understryka liksom tillräckligt. För det är väldigt mycket där det sitter skulle jag vilja säga. Och det handlar om lärarens vardag. Och det här är ju något som nog ganska många känner igen och har hört. Skolan styrs ju som vi vet, som man hör, av både läroplan och olika ämnesplaner. Och vad man kan summera det här med, det är att de är ambitiösa, de är högt siktande. Det är otroligt många värden som ska in i skolans verksamhet. Det är många uppgifter som ska liksom tas an. Det är många perspektiv som man i skolan ska bolla med. Och väldigt mycket förmågor naturligtvis som ska tränas och olika stoff i olika kurser. Så att det är ju fullproppat skulle jag väl vilja börja med att säga som det är. Och det ska det ju vara, men man ska vara medveten om att så ser verkligheten ut. Så inte för att knälla, men för att förstå de här hindren för eventuell samverkan så måste man också påminnas om skolans verklighet. Om vi nu kollar på, jag tar upp de som jag framförallt har identifierat som de allra viktigaste. Och inget nytt under solen, men tid och resursbrist, både i att ens tänka tanken, jag kanske skulle anknyta till något lokalt eller kulturellt som finns här. Den tiden att bara planera, där kan det brista. Sen naturligtvis också att genomföra olika typer av besök, att få den där tiden, att få den där extra timmen. Det kan vara ganska tufft på ett gymnasium där liksom alla måste liksom få in sina grejer. Så att tiden är en jätteviktig faktor, både för att planera men också genomföra.
praktiska hinder. Jag har ju genom åren bokat väldigt många olika sorters studiebesök. Och så helt plötsligt blir det någon friluftsdag eller någonting som händer som måste gå före. Och så måste man avboka och så måste det skjutas i x antal veckor eller månader. Det är också sånt som spelar väldigt stor roll för att man ska tänka, ska jag idas ta det här steget när jag vet att det kan snubbla och liksom förutsättningarna förändras så snabbt. Sen också det här med kunskaps- och erfarenhetsbrist hos lärarna. Jag som historielärare har ju naturligtvis haft, jag vet att arkiv finns och jag vet att arkiv ju är bra. Jag har ju varit här med mina elever. Men ändå kunskapsbrist i det. Vad kan jag liksom göra av det här? Hur ska jag hantera det? Ska jag bara åka iväg på ett studiebesök och sen komma tillbaka till skolan och göra det vanliga? Det blir ju inte bra. Utan då blir det liksom en sån extra grej man slänger in. Och det är ju synd att inte liksom använda kulturarven i det här fallet och arkiven och allt material och alla tankar som finns här på ett bättre sätt. Så lärare kanske inte ser vinsterna i att åka och besöka eller göra det här lilla uppoffringen som det ändå blir. Jag kan se också att mycket av de lärare som ändå gör det här, det bygger liksom på lärarens egna intresse och engagemang. Det finns ju de som alltid varje år kommer och gör och för att de har lärt sig att det här är jättebra. Men då får man ju ingen bredd. Det är ju några som har det här inbyggt i sin tanke och sitt sätt att undervisa. Men det är ju ganska få. Och jag har arbetat på en stor skola med ganska många historielärare och jag vet att det ser väldigt, väldigt olika ut i hur man nyttjar det här. Och sen också det här att man kanske har lite ont om kontakter och nätverk för samverkan. Hur når man varandra? Jag har ju lyssnat och förstått att det är många som identifierar lite grann samma typ av problematik. Jag skulle bara vilja också understryka att något jag har reflekterat över också, det är ju det här att utifrån det här så finns det inte heller tid för såna här, jag har satt inom citationstecken, mysdagar utan tydlig koppling till läroplan eller ämnesplan. Det är ju härligt att få gå på museum och lära i en annan miljö och så vidare. Men det utrymmet skulle jag vilja säga att man inte har. Det som skolan tydligt ska erbjuda, det är som att varje dag måste handla om det. Och det är synd, men så ser det ut när man riktar sig mot skolan i alla fall. Hörrni, jag har också undersökt utifrån historieämnet och mina gymnasieelever och vad studier säger gällande vad man på något sätt är intresserad av att läsa om i historieämnet. Nu är det inte så att eleverna ska bestämma vad man ska läsa om, men onekligen så är det både intressant, tänker jag, att och nyttigt att veta vad på något sätt som eleverna går igång på. För engagemanget och därmed lärandet blir ju ett helt annat om man liksom får på något sätt någonting som man känner att man är intresserad av. Så utifrån erfarenheter och lite studier kring det här så kan jag ändå se att man kan ringa in några delar i kopplat till historieämnet som man ser är mest intressant. Ja, jag har skrivit upp här historia från modern tid, alltså någonstans 1800-1900-tal och nu börjar vi snart komma in på 2000-tal också. Men det är någonstans där och där som intresset finns för att också kunna relatera till sin egna samtid. Det är lokal historia, alltså mikrohistoria som lokal historia, för man kommer liksom närmare det egna, det går att relatera till både platser, personer och liksom det man har runt omkring sig. Man är intresserad av den egna bakgrunden, släktforskning, intervjuer bara av sina föräldrar kan vara så att man liksom går igång på, för då sätter man in, man hamnar liksom själv i någon slags historiskt sammanhang som är ofta väldigt engagerande. Sen är man också intresserad av de här lite mer problematiserande perspektiven eller och normkritik, alltså lite andra nyanser än de här normerande vit, kristen, heterosexuell, västerländsk man. Det perspektivet, man vill få lite andra infallsvinklar på
på historien än den liksom normsättande. Retrospektivt, alltså att man tittar bakåt och kanske anknyter till idag, att man lämnar det kronologiska, att börja från liksom forntiden och tugga sig fram till 2000-talet. Det hinner man inte som historielärare, och eleverna tycker oftast att man fastnar i det gamla. Så det här med mer att man tittar tillbaka och gör någon form av tematiska upplägg är oftast efterfrågat, för att det på något sätt går att se att vissa grejer kommer igen i historien och så vidare. Ämnen naturligtvis som går att relatera till, alltså kanske kunskaper, men också sånt som man kan känna. Alltså att man blir lite upprörd, att man blir glad, man blir lycklig, att man kan få lite empati med personer som man läser om och så vidare. Det är också sånt som eleverna tycker om. Och sen också andra kulturer och strukturer än den här europeiska och normsättande brukar efterfrågas. Så här tänker jag också att samhället idag i Sverige ser ju ganska annorlunda ut mot för 30 år sedan vad gäller ungdomar som har en annan bakgrund än just den svenska, om man säger så. Och där kommer ju in naturligtvis ett intresse för både den egna kulturen om man kommer från ett annat land, men också för klasskompisarna att få liksom lite andra infallsvinklar än det här svenska euro och eurocentriska. Ja, jag ska inte fastna mer i den bilden, tror jag. Sen så tänkte jag då så här att om nu det här kändes jättedeppigt och negativt, så ska vi inte tycka att det är så himla deppigt, för det är inte. Det är nämligen så här att går man in och tittar på skolans styrdokument och mål för historieämnet då i det här fallet, så matchar ganska mycket av elevernas önskemål vad som faktiskt står. Det är ju helt fantastiskt. Men jag tänker att det här har ju att göra med att läroplanerna och ämnesplanen är liksom skriven utifrån den här tiden som vi ändå lever i. De är väldigt väl genomtänkta. Och barn eller ungdomar är liksom barn av sin tid. De är ju uppväxta under 2000-talet här och inte som en annan slutet av 1900-talet. Och saker och ting har förändrats. Så att vad man kan se är att det här matchar, och det här med att förstå historia, det är ju viktigt när det kommer till det här med att liksom förstå den egna identiteten, förstå liksom samhället man lever i, och därmed så tycker jag att det är ganska spännande att se att de här matchar varann. Nu ska jag klicka fram här vad det var som faktiskt står. Jag har lyft fram en del av det som finns om man på något sätt bakar ihop läroplansmål och ämnes- eller kursmål för historieämnet på gymnasiet. Det här är liksom sånt, jag ser liksom att det här matchar elevernas önskemål väldigt väl. Det handlar om att utveckla sitt historiemedvetande, alltså allt, att man är liksom en del i det här historiska flödet som ni känner till naturligtvis. Att framtiden går att förutse kanske i viss mån. Och det här är viktigt för att förstå sin plats på jorden. Förstå sin identitet och både på ett individuellt plan men också ett samhälleligt plan. Så kommer vi till det här med att problematisera och träna kritiskt tänkande. Det är ju liksom hur mycket som helst i framförallt arkiv då som jag tittar på, men även andra kulturarvsinstitutioner som jag förstår det. Det här och också i historieämnets liksom grund att träna det kritiska tänkandet. Ifrågasätta normer, händelser och fenomen. Ställa frågor till material. Söka och värdera svarer rimligt eller inte. Källkritik naturligtvis och olika resonemangsmodeller och samband. Så att, summerat så kan man väl säga så här att ökad måluppfyllelse för alla, alltså både elevernas önskemål och historieämnets och skolans syfte går som jag tycker väldigt mycket hand i hand. Och nu kommer vi kanske, ska summera det lite grann. Alltså mot bakgrund av det här menar jag att det finns väldigt mycket potential att få ihop det här också. Även om man kan säga att det finns en gammal kanon verkar finnas eller någonting sånt vad gäller liksom
lärarnas uppfattning om hur historia ska undervisas i. Och många läroböcker kan man ändå se följer något slags givet mönster. Det är en kronologisk upplägg och ett ganska berättande perspektiv, inte så liksom problematiserande. Och där tänker jag att det finns en hake. Här finns en möjlighet för kulturarvsinstitutioner att ta tag i sitt egna material och formulera det på ett vettigt sätt. Ja, här då alltså summerat egentligen vad kulturarvsinstitutioner och arkiv är en viktig del i historieämnet och skolans uppdrag. Vad, om vi ser till innehållet, ja, men både eleverna och om vi tittar på det centrala innehållet i historia, så kan man lyfta lokalhistoria, mikrohistoria, vårt samhälle liksom. Och det är viktigt att man får i någon slags samtidskontext, att man förstår varför samhälle, eller varför det var så här. Ja, för det var så man tänkte på den här tiden och så vidare och så vidare. Källkunskap, att lära sig om olika typer av källor. Man ska inte bara vara kritisk hela tiden, utan man måste också lära sig att information kan komma från på olika sätt. Det kan faktiskt vara en intervju av din egen mamma, eller så kan det vara ett gammalt dokument, eller så kan det vara internet. Men källor är ju ganska många olika saker. Huret, det är ju det här med historisk metod, källkritik, resonemangsmodeller. Här får man också in det här. Och sist men inte minst då varför, alltså arkivens uppdrag är ju det här med att tillgängliggöra arkiv, och skolans styrdokument och måluppfyllelse vill ju att man ska liksom jobba på det här sättet. Och sen också för eleverna så skulle det här vara en väldigt givande samarbete. Man lär sig det man ska och mer därtill, skulle jag vilja säga. Nu kommer det att drabbla ner en himla massa punkter här. Men rubriken är hur blir kulturarvsinstitutionerna, arkiven, relevanta för skolan? I mötet med skolorna, jag låter den här ligga uppe och jag tror att jag har skrivit ganska tydligt, men jag vill ändå förklara lite grann. Jag tror att det är viktigt att det är den här vägen man ska ta det. Det är kulturarvsinstitutionerna som måste göra sig relevanta för skolan. Att tänka sig att skolan kommer nog hit och vet att vi finns. Som jag sa, skolan är fullproppad med liksom många som vill liksom slita och dra i dem. Och mycket tidsbrist. Så jag tänker att det är viktigt att man visar att man finns. Och att man har, det är den vägen man går. Vi finns och vi erbjuder det här. Var relevanta, och då menar jag att man liksom var, är trovärdiga, relevanta utifrån skolans mål och ämnesplaner. Man måste titta på dem för att bli relevanta, för annars blir de här mysiga dagarna, och ibland så kan det finnas tid i vissa fall. Jag avundas de skolorna som har tid för myset här, men oftast inte. Och ska vi nå fler, då måste man också vara relevant i det som man erbjuder. Man måste ha en genomtänkt plan på vad ska det här handla om. Vi måste komma ihåg vilka är det vi riktar oss mot, alltså elever och skola. Vad ska vi plocka ur? Och här tänker jag att det är god idé att titta på centralt innehåll och så vidare i olika kurser. Så att det inte blir liksom plockat från olika håll, utan att man försöker matcha in det egna materialet, det man kan erbjuda, i det som man ser att eleverna också ska få. Hur ska vi göra det här och varför? Vad är syftet med det här? Nästa punkt som jag vill poängtera, det är det här med att ni är ju experterna, inte lärarna. Vila i att ni är experterna. Jag tror inte man ska ålägga lärare att önska för mycket, vad vill ni ha? Utan lugnt och tryggt komma och säga att det här erbjuder vi. Och det här är bra och det här är liksom relevant utifrån styrdokument och så vidare. För lärare vet inte alls vad som finns, och de har kanske inte heller tid att fundera så mycket över det, utan gå lite tydligt fram där att ni är experterna. Man måste vara tillgänglig och man måste vara flexibel om man ska rikta sig till skolorna. Och med tillgänglighet naturligtvis digitalisering, det är A och O, anser jag.
Det är både en viktig del i läroplan att elever ska bli mer digitaliserade, men också det här att man får en likvärdighet i att oavsett var man bor så ska man kunna få möjlighet att liksom arbeta med kulturarv på olika sätt. Så det är en typ av demokratisk fråga, inte minst. Ja, och så måste man komma ihåg att målgruppen är elever. Det är inga turister eller några kanske redan så här frälsta entusiaster. Utan man måste tänka på att det här ska vi liksom styra utifrån ålder, kanske stadieindelning och så vidare. Och också att mål för det här ämnet då, som på något sätt kommer dit, om man säger så. Men att man kommer ihåg att de här är ju inte här på frivillig grund heller. Så att man får vara liksom styra och ha det i åtanke då. Jag brukar också säga att man ska undvika att utgå. Alltså som arbetande här nu på ett arkiv så kan jag visst förstå att man blir nostalgisk över. Man hittar fantastiskt spännande material som man tycker, åh, det här måste vi göra. Men jag skulle vilja säga att undvik det. Undvik att styras av att du hittat spännande källmaterial bara. Är det inte relevant utifrån skolans liksom mål eller vad man ska säga, ta inte det i ett skolprogram. Visa det för turister eller andra entusiaster. Men är det inte liksom relevant, så då tror jag att man gör sig själv bara en otjänst och lägger ner onödigt arbete på det. Och så måste man komma ihåg att också leda lärarna. För lärare kan och vet verkligen inte allt. Gör man digitala material så måste de vara relevanta. Man ska direkt känna att det här är något för mig. Här har vi styrdokumenten, det som är kopplat till. De ska vara informativa och strukturerade, alltså enkla att fatta. För man kanske ger ett material 3 minuter att bläddra igenom och om det känns för rörigt, då släpper man, eller jag, det i alla fall. Kontext och förklaring naturligtvis, det är viktigt för att förstå det här materialet eller vad det nu är i ett sammanhang. Och det är också sånt där man inte får ta för givet att varken lärare och elever kan och vet. Ge lite runt om så att man förstår det här materialet. Och sen också tycker jag att man ska erbjuda hjälpmedel i form av då arkiv här, renskrivna texter, ofta som det nu inte är det som är själva uppgiften att tyda. Men också liksom någon typ av enkla facit, för som lärare om man kastas ut i någonting nytt, då vill man gärna ha en styrning, så vad kan jag då få veta av det här materialet? För man kanske inte har den tiden att sätta sig in i. Så att det är verkligen att leda som jag tror är ett viktigt i det här. Så håller man sig till det här, då tänker jag att man blir en trovärdig resurs för skolan och en stöttning för lärare som då förstår att här vet jag att jag får relevant och noga urvalt material och upplägg. Och så vill jag att man ska komma ihåg att lärarna inte är ointresserade, bara att de kanske har lite tid och kunskap. Min sista bild vill jag ändå på något sätt, jag vet inte om man vill screenshotta dem eller hur man gör, om man tycker att det är värt att spara på, men möjligheterna ska komma ihåg, det är ju svårt att få in allt spännande som man ser i en kort föreläsning här, men jag vill ändå lyfta de här möjligheterna. Det finns hinder och de är absolut inte ovidkommande, men det finns också en hel del möjligheter som är viktiga på jättemånga sätt och vis. Det är absolut görbart det här, men man måste liksom förstå varandras villkor och vad som styr helt enkelt. Kulturarvsinstitutioner är en resurs för skolan. Det här ger liksom både likvärdighet och jämlikhet för elever på olika platser eller vid olika skolor. Och det här är ju liksom ett sätt att nå på sikt en bredare publik, ja, men alltså att man ska nå ut. Ungdomar som har varit på och sett och mött det här på något sätt, de bär ju med sig det här, de blir ju också vuxna. Så att jag tänker att just att arbeta gentemot skolan är viktigt, för att där möter man ju alla som ska ut i samhället sen. Lokalhistoria och kulturarv, det är en viktig del i att förstå för individen, för att förstå liksom sin egna identitet, som jag var inne på, både det här på ett individuellt plan men också för att förstå samhället. Det här med mikrohistoria, det ger andra perspektiv
Och det här med kulturarv och lokal historia, det är ju liksom andra perspektiv. Man kan upptäcka saker som absolut är väldigt, ja, de kan bryta mot normer också. Och det är viktigt att se att i alla tider så har det här funnits. Ja, digitala möjligheter. Det är jättebra för att nå ut. Man får likvärdighet och jämlikhet. Sen tänker jag också, det här ska man inte glömma heller bort, att det här med en annan lärmiljö och upplevelsen skolans, det är jätteviktigt och det är jättebra. Lärare vill verkligen oftast ut, men som sagt, ni vet omständigheterna runt omkring. Att lära på andra sätt, det är oftast någonting man minns om man har varit iväg och gjort någonting liksom utanför skolans lokaler. Och det är också en möjlighet som man ska se som någonting som wow, det här liksom breddar ju på ett sätt som skolan själv inte kan erbjuda. Och att lära genom upplevelser, det är ju liksom viktigt för framtiden, tänker jag. Kanske varit inne på det här, att kulturarv, i det här fallet som jag pratar mycket om, arkiv, hade jag önskat att man kunde liksom försöka få liksom lika känt som ett bibliotek. Alla barn vet att man går till biblioteket för att låna böcker och lära och hitta kunskap. Jag tycker att många kulturer, både museer och arkiv och andra, liksom ska ta på sig den stora rocken och tänka att ja, vi är faktiskt lika viktiga, men vi har varit lite i bakgrunden av. Man liksom har inte lärt sig att det här är en resurs som finns. Men det tycker jag att man skulle vilja få sätta upp som ett mål, att för det är någonting som man sen känner till framöver också som medborgare, att dit kan jag faktiskt gå, det är till för mig. Det är ett ställe att söka kunskap på. Jag har varit inne på det här med att man når en bred krets genom skolan. Varit lite dubbelt där, men det får vara så. Och sen tänker jag också att nu har jag pratat om historieämnet, men jag ser definitivt att olika typer av kulturarvsinstitutioner, alltså man kan arbeta i massa olika ämnen. Religion tänker jag på som är religionslärare också, geografi absolut med kartor och annat, svenska, bild, slöjd, samhällskunskap inte minst, alla ämnen mer eller mindre, men man kanske får börja det lilla och tänka, var börjar vi någonstans? Och sen får det växa ut så man inte gapar över hela skolan och ska försöka trycka in allting i sina eventuella program eller hur man nu lägger upp det. Strukturen tänker jag, det här med att jag tror inte att man ska försöka tränga sig in i skolan och lägga på sig att skolan måste minsann också ta med det här med kulturarv. För som jag har sagt så skolan är ju redan ganska nerlusad av intressenter eller många frågor som ska liksom lyftas. Jag tänker istället att kulturarvsinstitutioner ska bli för goda för att avstå. Helt enkelt. Här finns det hur mycket bra som helst som matchar det vi ska göra, som matchar det eleverna vill ha, och vi vet att det här blir liksom ett livslångt lärande. Det är för gott på alla plan för att avstå helt enkelt. Sist men inte minst måste jag ändå säga det här också med det här att hur ska man liksom nå lärare och så vidare, kunskaper om kulturarv, att få det ut bland lärare och så vidare. Och jag har reflekterat och tänkt att jo, men det här med naturligtvis lärarutbildningen, för det har jag förstått när jag pratar med kollegor, att det är där som man kan få en vana som historielärare eller som lärare att söka sig till andra platser än bibliotek. Så att den vanan ska man, tror jag, trycka på. Och sen också att man inte är blyg och erbjuder liksom fortbildning för lärare. Ganska återkommande. För bara för att man hade det för 5 år sedan betyder inte att alla lärare i kommunen kan det här. Utan man kan behöva liksom påminna om att göra lite reklam helt enkelt. Det här var min sista bild och jag tackar så mycket för att ni tog er tid att lyssna.